Hej allihopa, välkomna till en snabb uppdatering på Riksbankens räntebeslut idag. De lämnade ju styrräntan oförändrad som väntat. Allt fokus är dock på vad de gör med sin prognos för reporäntebanan. Och där kan man säga att de lämnar dörren öppen för att de kan sänka i maj eller juni. Så där står vi fortfarande lite grann som åsna mellan hötapparna. Därefter så har de ändå dragit ner styrräntebanan, då reporäntebanan. Så att den ligger väl i linje med det vi har i vår egen prognos. I alla fall fram till, kan man säga, någon gång i slutet på nästa år. Så att då börjar vi närma oss 2-2,5% i styrräntan där. Och det vet ni ju alla att till exempel då rörliga bolåneräntor kommer att följa efter i den rörelsen neråt. Så att det här var ju ett väldigt positivt besked ur den synvinkeln, så att säga. Räntorna är på väg ner. Det är ju det stora beskedet här att ta till sig. Och det gör de mot bakgrund av att de drar ner inflationstakten för framförallt för i år då, och sen ligger den för 2025 ligger en bit under 2% då. Så att allt går enligt plan, kan man säga, i den här prognosen då. Man pekar som skäl för att man drar ner det här bland annat på att företagens prisplaner har kommit ner på en sån nivå nu så att de är förenliga med 2% inflationstakt. Men sen finns det lite andra positiva nyheter i bakgrunden. Det är faktiskt så att man drar upp synen på tillväxten för i år. Så tidigare hade man ju en negativ BNP-prognos och nu är den på den positiva sidan. Och man drar också ner sin prognos för arbetslösheten. Så att det är en rätt positiv bild man målar upp här med bättre ekonomi, lägre inflationstakt och i kölvattnet på det alltså lägre räntor. Så att det ser bra ut. Det var ett bra budskap från Riksbanken, tycker jag. Det var helt väntat. Inga större marknadsreaktioner, varken i valutan eller i räntorna. Tack!